Jag är Lina Valentinsson och jag älskar att experimentera och försöka hitta på nya recept och nya metoder och göra saker. Så att det var så jag kom in på glutenfritt. Det var nog faktiskt när jag praktiserade på det här glutenfria bageriet och just träffade kunder som ja, men till exempel kom in med sina barn som precis hade fått sin celiaki-diagnos. Och det är ju lite motigt, det vet jag ju själv. Och att de då kunde få välja av precis allting i hela bageriet. Det var liksom en lite så här aha-upplevelse och en häftig känsla. Så den kände jag att den ville jag ha mer av. Generellt så finns det väldigt mycket bakböcker och väldigt mycket att tillgå om man vill sätta igång. Men när det gäller glutenfritt så känns det som det fortfarande finns ganska mycket att göra. Det som jag tror är viktigt att tänka på om man ska starta är att man håller sig till ett begränsat sortiment. Så att man bestämmer att det är de här grejerna jag ska göra. Det är ganska svårt, för när man har ett bageri med en specialinriktning. Nu har jag ju gluten- och laktosfritt. Men då innebär det ofta att det kommer kunder som har andra allergier eller andra intoleranser. Och självklart så vill man försöka tillfredsställa alla. Men det är svårt att inte drunkna i olika intoleranser och allergier. Och man kan inte tyvärr tillfredsställa alla, utan man får försöka fokusera på det man tänkte.